har ni grillade hamburgare nere från där och det verkar som att det lägger sig. Vi har Ready to Race-skylten, bäst av startplattan. Ja, det är Sten Persson, det är Rickard som ingen skylter kan ha. Platsen. Där har vi Tobias Karlsson och kommer Sebastian Lindström. Lindström kommer in i kanterna och passerar faktiskt hela Young First, går upp i ledningen. Vilken omkörning han gör Sebastian Lindström då ifrån Orust MS. Ja, en riktigt häftig omkörning då för sillarna ifrån Orust MS, Sebastian Lindström. Detta skulle jag vilja se som ett riktigt härligt underdog-lag. Och de är mycket, mycket duktiga, dessa Orust-förare. Fortfarande då så är Rickard Domingan på andra platsen, Sten Persson just nu som tränar på en gammal system på en fjärde plats. Och sedan Emma Jonsson där bakom. Vi har Tobias Karlsson längst ner, men ja, Sebastian Lindström, han imponerar väldigt överallt i ledningen. Domingas kan inte följa med alls där bakom. Och undrar vad det var som hände med Sten Persson då. Han gjorde ju en kanonstart på innekanten. Men sedan så dog det bara för han och kom Lindström på innekanten här. Utan större problem egentligen. Konstgår nummer två går inte riktigt så bra heller. Avlägg one här. 43an. Ja just det. Hon missade lite snart. Jag undrar om det är punktering. Anna Emma Jonsson. Det är också Emma Jonsson, ja. Hon har ju första gången hon kommer och kör på den här banan. Och det gäller att hitta bromspunkter och det gäller att hitta riktiga flytet. Hon är ju en ruggigt duktig tjej annars till att ratta bil och hänger ju på bra. Även Monica Martinsson är ju också en fantastisk tjej där bakom. Vi hänger ut målflaggan och det kommer att bli sillarna som får en heatseger i detta heatet. Domingas då kommer att ta andra platsen för Youngworks Barum Racing. Sten Persson kommer att ta tredje platsen. Monica Martinsson kan hitta på någonting det sista. Vi försöker bli in i kanterna, men det kommer väl att bli Sten Persson. Jajamensan, Monica Martinsson ifrån Hönsgården in på en fjärde. Emma Jonsson för Hönsgården in på en femte plats.